Hej, mitt namn är Erik Malmsköld och i den här filmen ska vi titta närmare på Canvas. Och när jag pratar om Canvas så pratar jag om den nya modellen som OpenAI har släppt. Och hur den kan hjälpa oss att arbeta med texter och arbeta med kod. Och i den här första filmen ska jag framförallt fokusera på text och textgenerering. Och för er som varit inne i Google Documents tidigare och jobbat med versionshantering och framförallt just att man får kommentarer från andra som är med och skriver så får man lite en annan samma känsla här inne. Om vi glider då över då till ChatGPT så längst ut till vänster så har vi då en valmöjlighet vilken modell vi vill använda oss av. Och den som jag tänkte vi ska skapa lite mer bekantskap med det är den som heter GPT-4o och O står för Omni with Canvas. Tar du klicka på den? Och i det här fallet nu då så skulle jag kunna klistra in en text till exempel. Eller i det här fallet nu då be den hjälp med att generera någonting. Så hjälp mig att skapa en text som handlar om hybridmöte. Och för er nu då som varit inne i ChatGPT tidigare. Så det som händer just nu är inte så kontroversiellt. Den genererar då den här texten till mig. Men man får också då en yta på vänstersidan där jag kan chatta med själva texten eller med modellen. Den texten som är här nu, den är faktiskt redigerbar. Så hade jag velat fylla på här till exempel med ny text så kan jag skriva rakt i den texten som är skapad. Så till vänster så har jag möjligheten att kunna skriva nya instruktioner, nya promptar till ChatGPT. I mitten då har jag min canvas där min text arbetas fram. Och längst ner till höger, det är väl här som är den stora nyheten, så har jag då en liten penna här till en början. Och det finns lite olika möjligheter. Den första heter föreslå ändringar, justera längden, läsnivå, finputsa och emojis. Och jag tänkte att vi ska gå igenom alla de här, men jag tänkte faktiskt börja med föreslå förändringar. Och det som händer nu då det är att modellen själv går igenom och granskar sin egen text där den har skrivit och ger tips på förbättringar. Så precis som det här hade varit ett Google dokument så markeras då en viss del av ytan och sen så får man då själva förändringen eller kommentaren. Och i den här första texten så förbättra läsbarheten kan du överväga att dela upp den markerade i två delar. Vilket gör texten mer lättillgänglig. Okej. Dels så skulle jag kunna gå in nu och skriva det här själv, men jag kan också välja att tillämpa. Och då går den in och hjälper mig helt enkelt att dela upp det här i två stycken. Andra kommentaren. Överväg att förtydliga vad som menas med bredare samarbetsplattform. Ja, det är väl inte helt fel att förtydliga det. Så vi klickar på tillämpa. Och det som händer nu då det är att den arbetat om texten och att den helt enkelt plockar med vad är det och det här som inkluderas. Och jag väljer också att tillämpa de här andra kommentarerna, vilket alla är positiva. Sådär, nu har jag fått tips på texten hur den kan förbättras och jag har gjort de åtgärderna som den har pekat på. Och samma sak till, hade jag föreslått nya ändringar, då går den igenom och hittar fem stycken saker som den tycker att jag borde förbättra med texten. Justera längden, det är helt enkelt hur lång ska texten vara. Och i början då så är det bibehålla nuvarande längd, men jag kan också justera den för att den ska bli kortare eller att den då ska bli längre. Så vi gör en lite längre text, då väljer den att skriva ut det här lite mer, att svälla texten helt enkelt. Och så ser det ut. Om vi börjar med den översta meningen här. Hybridmöten är ett allt vanligare möte som kombinerar fysiska och digitala deltagare. Ja, och för en viss läskunnighet och en viss liksom begreppsförståelse så har man koll på vad det här betyder. Men det kan vara så att man riktar sig till en annan publik helt enkelt, en mottagare. Då kan jag då helt enkelt att ändra läsnivån. Så du kan vrida även på det här reglaget, allting från förskolenivå upp till masternivå. Men om man ska köra upp för det här på en förskolenivå då, hur skulle det stå då?
Då har de byggt om texten. Hybridmöten är det några människor som är i ett rum tillsammans med några som är med på en dator eller på en surfplatta. Helt enkelt för att kunna kommunicera med rätt målgrupp. Det här tycker jag är lite häftigt faktiskt, att man kan anpassa texten ut efter målgrupp. Jag tar och lägger tillbaka den igen till en universitetsnivå. Om det är någonting man är lite osäker på, till exempel det här med informationsutbyte, ja, då kan jag markera den texten och sen kan jag ställa helt enkelt en fråga till ChatGPT. Och jag ställer frågan, vad betyder det med informationsutbyte? Och då svarar den helt borta i chatten. Jag kan också göra så att jag markerar en bit av den här texten. Och då får jag en bubbla här ute på höger sida. Och då markerar jag hela den här stycket. Jag ber den att korta ner det här stycket. Och då väljer man bara ett av stycken man skulle vilja att den gör en förändring på. Så markera en bit av texten och ställ en fråga. Eller här ute på högerkanten, klicka på bubblorna och ställ en fråga eller en kommentar kring hela det stycket. Om vi går ner till pennan igen så har vi ju gått igenom justera längden och läsnivån. Finputsa, ja det är helt enkelt möjligheten för att kunna jobba mycket mer med styckesindelningar och rubrik och på något sätt få det här till att bli lite mer seriös text. Så det är mer en kosmetisk förändring. Men som oftast blir lite bättre, speciellt vad det gäller läsbarheten. Och den sista funktionen här är jag lite osäker på, men lägger till emojis. Då byter den ut helt enkelt alla ord som finns här i, som finns en bra ikon till istället. Och det här kan bli lite väl plottrigt, det blir nästan som en rebus. Och är det så att man skulle vilja ha emojis i, men inte alls så här många, då skulle jag kunna skriva det här borta i kommentaren. Och där så plockar den helt enkelt bort de andra emojisarna och sparar bara 4 stycken. Så man kan också interagera med det sättet att styra den. Så det här är lite grann hur man jobbar med Canvas i den här textbaserade formatet. Man kan också använda det här med kod, men det kommer i en annan film. Hoppas du har lärt dig något nytt och att det här kan vara användbart i din texthantering och textbearbetning. Ha det gott nu, tja!